oss allesammans passerar vi strax ut över Årstabroarna och det innebär att vi har bara ett par minuter kvar till Stockholm central som är slutstation för tåget. Ett par minuter kvar till Stockholm central slutstation för det här tåget. Spår nummer 17B ska vi rulla ut på. Det innebär att vi hittar ut av och plattform på tågets vänstra sida i färdriktningen. Välkommen plattform alltså, Stockholm central 17B, vänster sida i tågets färdriktning. Vi har en del som åker vidare, anslutande tåg mot Märsta, Knivsta och Uppsala 12 och 11. Tåget av från spår nummer 3. Och så reser vi vidare mot Märsta, Knivsta, Uppsala 12 och 11, spår nummer 3. Resande vidare mot Gävle, Söderhamn 12 och 22. Tåget av från spår nummer 8. Och så resande mot Gävle, Söderhamn 12 och 22. Spår nummer 8. Det återstår inte så mycket mer än att vi som arbetat denna morgon förmiddag ifrån Göteborg i vår förarhyttvagnen där bakom vill vi passa på och tacka för oss. Att ni haft en lugn och behaglig början på denna torsdag. Får vi bara be er innan ni stiger av på Stockholm central att titta lite extra där ni har suttit så att ni inte spränger ifrån några personliga saker här ombord. Med detta vill vi i besättningen önska er alla en trevlig dag här i Stockholm eller på era vidare destinationer. Vi säger tack och på återseende. Ladies and gentlemen, in a few minutes we will arrive at Stockholm Central Station. And this is final destination for this train. We will arrive track number 17B and you will find exit doors and platform on our left-hand side. Connecting train for Uppsala, 1211 leaves from track number 3. Connecting train for Gävle, Söderhamn, 1222 leaves from track number 8. But this is Stockholm and this is final destination for this train. Thank you very much and good afternoon.